Jag vill be om ursäkt för att det den här veckan inte kommer att komma ut en video om Operation Gettysburg, det senaste uppdraget. Anledningen till det är min egen inkompetens. Jag är den som just nu gör uppdragen åt 37. Och jag hade glömt att fixa en trigger. Jag har haft en jäkligt hektisk vecka och det resulterade då i att uppdraget helt enkelt för Springfield Flights inte kunde genomföras som det var tänkt. Och det blev helt enkelt bara en massa flygning som inte var speciellt roligt att titta på. Dessutom gick det inte speciellt bra för mig, jag blev nedskjuten av luftvärn och ja, det gick helt enkelt inte alls bra för Springfield. Enfield hade lite mer att göra, men för deras del så fanns det egentligen inte så där jättemycket att göra när de väl hade utfört sitt första anfall. Jag hoppas Chevy hade kul. Chevy fick fortfarande genomföra sitt uppdrag som planerat. Och det såg ut som de hade rätt kul med det, trots att det fanns lite MiG-29 som ville bråka med dem. Men jag tänkte faktiskt ta det här i det här tillfället i akt att helt enkelt bara flyga igenom, testa så att jag har fixat triggern och i sådana fall visa lite vad uppdraget skulle ha gått ut på. Nästa vecka så kommer Springfield ha ett betydligt roligare uppdrag. Och en av anledningarna till det är just för att jag vill kompensera Springfield för vad som hände. Uppdraget är extremt enkelt. Tanken är att Springfield ska agera understöd åt Enfield medan Enfield anfaller flygplan på Sochis startbana. Och ni får ursäkta att jag speedar upp lite här. Ser inga poäng i att lida mig genom hela flygningen. Se, vi ligger på max släkt nu här. Jag kommer inte riktigt trimma om ännu utan jag låter helt enkelt bara time compression ordna sig här. Och från Sukumi till Sochi hittar jag utan problem. Det är en sån där liten intressant sak med att man faktiskt lär sig terrängen på vissa kartor där man flyger ofta. Jag kan hitta till Sochi utan att... Så rakt fram så har vi nu Sochi flygbas. Och om allting klaffar nu så ska det vara en massa flygplan på väg. Jo då, det står flygplan på plattan där och de är på väg att sticka iväg och lyfta. Och tanken är då att vi Viggenplan som är beväpnade med jaktrobotar, vi ska då sätta efter dem. Så det är intressant att se att tajmingen för triggern verkar fungera alldeles utmärkt, för vi har precis de första planen på startbanan där. Så de håller på att starta. Och vad deras roll i det här uppdraget, det är att sticka iväg så fort som möjligt. Fox 2. Vi fick en. Full fart. Damn the torpedoes. Eller i det här fallet, damn the luftvärnet. Fox 2. Där fick vi en fullback till. Så det här var lite vad jag hade tänkt mig att Springfield skulle ägna sig åt. Nu så verkar det vara lite buggat därför att vi sköt kanske lite för tidigt, så att det står just nu lite flygplan på startbanan som har kolliderat, vilket gör dem till extremt mycket enklare måltavlor. Jag hade nog inte flugit lika aggressivt i det äkta uppdraget, men det är lite... Oj, där försöker en fullback till lyfta. Undrar om den faktiskt klarar sig. Och där har vi luftvärnet igen, det där jävla luftvärnet som sköt ner med förra. Det här är lite roligt. Banan är fortfarande hel, så flygplanen försöker fortfarande att lyfta, men det går inte särskilt bra för dem. Två flygplan har kolliderat och står på marken.
Och sen så har vi en tredje fullback som försöker sticka där, som vi kan försöka plocka. Och det är en främst fullback, så MiG 31-or som skulle försöka dra iväg. Och oj, där damp han i marken. Det är lite roligt att se hur triggern fungerar om man flyger überaggressivt. Men tanken var som sagt att Viggenplanen inte skulle anfalla någonting som var på marken. De skulle helt enkelt vänta tills det var i luften. Och den saken, ja, det blev inte så mycket med den saken dessvärre. Så vi får helt enkelt bara njuta av att se att triggern fungerade som den skulle när den väl var fixad. Med också den lilla extra bonusen av att skjuta Sidewinder-robotar mot markmål. Jag menar, om man kan skjuta Sidewinder-robot. Jag visste faktiskt sen tidigare att Sidewinder-robotarna kan fungera mot markmål. Jag flög vid ett tillfälle när jag var ny i DCS, någonstans runt 2018, ett jaktuppdrag på en multiplayer-server där jag flög Viggen och jag dök upp nära Sochi och jag sköt jaktrobotar mot plan på banan. Och då fick jag en Harrier och jag fick en Hornet. Och då, det var alltså kills som jag fick som stod på backen. Alltså så länge målen är tillräckligt varma så får du tillräckligt mycket resultat. Där fick vi i och för sig en miss, men... robotarna fungerar som sagt rätt bra i den rollen. Så sen så fanns det ju då också MiG-29 i området som då kan ingripa. Och sen så hade vi det här förbannade luftvärnet som vi får försöka att inte bli träffade av. Men det är i alla fall vad som hände med senaste Gettysburg. Och jag lovar att Springfield kommer få en utmaning, en rolig sådan, nästa uppdrag helt enkelt. Så jag får be om ursäkt att det här är all uppdatering ni får för den här veckan. Och jag hoppas att ni roas av 37 stridsflygsdivisionens fortsatta äventyr.